förmiddag. Varmt välkomna allihopa till IFNs 75-årsjubileum. Någon sa här uppe, någon tidigare styrelseledamöter, för att det var bara ett år sedan vi träffades sist, men det är faktiskt 5 år sedan och det har hänt en hel del. Det finns redovisat i en bok som ni får senare, en ny jubileumsbok där vi beskriver utvecklingen de senaste 5 åren. Ett nytt forskningsprogram som har startats och ett antal självbiografiska essäer av några av medarbetarna. Precis ungefär i samma format som förra gången. Jag tänkte inleda säga ett par andra saker. När Joe Stiglitz var här 2001 och fick mottog Nobelpriset i ekonomi, så fick han frågan hur var det att vara i Washington och jobba för Clinton jämfört med att vara akademiker. Då sa han att i Washington där handlade det bara om alla massa påståenden, assertions som man sa. Man påstår en massa saker. Och man kan ju tro här när man tittar på den medie-PR-styrda världen som vi lever i att det räcker att nå ut mest med sina påståenden så vinner man. Så fyller man bara eten med sitt budskap så till slut så kommer man att vinna. Jag vill mena att det stämmer inte alls. Jag skulle säga att det har inte krävts mer underbyggnad tidigare. Lika mycket underbyggnad som det krävs idag har det aldrig någonsin tidigare krävt. Och idag är det faktiskt standardutbildningen i regeringskansliet. Det är doktorsexamen i nationalekonomi. Det är 60 stycken forskarutbildade på Finansdepartementet, 70 stycken på Riksbanken. Möjligen är 69 på Riksbanken och 61 på Finansdepartementet efter att Carolina bytte jobb, det är möjligt. Men det är där det ligger. Och fakta och skickligt genomförd analys som tål granskning, det är hårdvaluta. Samtidigt, om man vill påverka och att det ska vara ett faktabaserat beslutsfattande. Men i ett litet land såklart finns det många risker. Alla aspekter kan inte bli beforskade och analyserade. Det är inte lätt att täcka in allt. Eller så är det ett enda synsätt eller en enda skolbildning som blir dominerande. Det finns ju till exempel 105 stycken professorer i pedagogik. Och där är det ganska liten spridning, verkar det som, i synen på hur skolan ska organiseras. Och det är alltså risk att man får en status quo bias. Och det här är inget nytt fenomen. Det förstod redan Per Albin Hansson och Sigfrid Edström. Vi får höra mer om det sen. De övriga direktörerna, Sigfrid Edströms kollegor på 30-talet, de var mer svårflörtade. De var rädda för att, vad ska de säga, ett utredningsinstitut som Edström ville ha. Det låter farligt. Tänk om de kommer fram till någonting som vi inte gillar. De hade inte förstått att oberoende integriteten är faktiskt själva förutsättningen för att man ska kunna påverka någon som inte gillar dina resultat. De måste ta det på allvar om det är ordentligt gjort, förr eller senare. Så småningom var det fler än Edström förstod det här. Så även Gustav Söderlund förstod det. Och så småningom, så 39 för 75 år sedan, så såg institutet dagens ljus. Till en början var det dock en utredningsbyrå. Och Benny Karlsson och Mats Lundahl kommer att berätta om detta i den här stora forskningsmonografin som de har skrivit. Ett forskningsinstitut växer fram i UI från grundandet till 1950. Det var Sven Nilsson och Edström, det handlade om starka individer. Jag tror att säga att det är något svårt att förstå vad som krävdes i form av mod och integritet i det här auktoritära klassamhället som var då för att driva fram det här. Men acceptansen kom snabbt. Och en tongivande person under 40-talet och senare också var Erik Lamén som sa att en mer långsiktigt inriktad forskningsverksamhet i längden är den en förutsättning för en effektiv serviceverksamhet. Och det förstod även Marcus Wallenberg, som inte bara var institutets ordförande under 25 år utan också anställde Lamén som sin personliga rådgivare. Och institutet blev under ett kvart sekel kallat för Dodd School of Economics. Och jag ska säga att ett vitalt samhälle behöver människor som har till uppgift att söka och säga vad de uppfattar som sanningen. Men då måste det finnas miljöer där sanningssägande står i centrum och att den som framför obekväma sanningar inte råkar illa ut.
Och i Sverige så är det statliga institutioner som är helt dominerande inom forskningen. Handelshögskolan är landets enda privata högskola. Och staten dominerar när det gäller finansieringen. Och det kan vara lätt att tro att statligt huvudmannaskap och offentlig finansiering, det garanterar akademisk frihet och en bred offentlig samhällsdebatt. Eller en bred diskussion om olika frågor. Det är inte så enkelt. 1998 så tog man bort professorernas oavsättlighet. I stort sett alla är tvungna att söka pengar, vilket riskerar att leda till lyhördhet och anpasslighet. Vi gjorde sin autonomireform på universiteten 2010 för att öka friheten på de statliga universiteten. På många håll har det inneburit motsatsen, ökad frihet för universitetets ledning, minskad frihet för universitetets forskare och lärare. Värdegrunden satt inte lika djupt i väggarna som många trodde. Jag skulle säga att det kanske är så att privata pengar är friare än offentliga pengar. Offentliga finansiärer de kan i demokratins namn styra in på vissa områden eller kräva att vissa perspektiv alltid finns med. Privata finansiärer har mer att förlora. Enligt principen Caesars hustru får inte ens misstänkas. Jag tror att Bill Gates och andra filantroper är ganska måna om att man inte kan säga att han hade en agenda som var en helt annan än det allmänna bästa när han gav bort pengarna. Så att det betyder inte att inte olika aktörer försöker styra. Vad det betyder är att det behövs pluralism och konkurrens mellan olika huvudmän, organisationer och finansiärer om de mest talangfulla forskarna. Och det är det enda bra vaccinet som finns mot kringskuren frihet och ett slätstrukt forskarsamhälle som ger vetenskaplig legitimitet till etablerade maktintressen. Och det är inte så att de privata universiteten i USA är de som ställer det lägst i tak eller gör de sämsta insatserna, utan den huvuddelen av de allra bästa är också privata. Men en dag som den här så får vi heller inte glömma att vi skulle inte ha varit där vi är om vi inte kunnat bygga vidare på det som åstadkommits av våra föregångare. De 257 alumnerna som står med i den här jubileumsboken. Alla skickliga administratörer och assistenter, och styrelseledamöter, huvudmannarepresentanter och finansiärer som har stått upp för och byggt IFN genom åren. Och vi som idag utgör IFN kommer att fortsätta försvara den akademiska friheten, sanningssökandet och vetenskaplig grund. Vi tänker heller inte fortsättningsvis låsa in oss i det akademiska elfenbenstornet, utan fortsätta följa med vår tid och välja forskningsfrågor som talar till samtiden. Med de orden så lämnar jag vidare till Thomas Gyr, dagens moderator, som ska leda oss genom det här seminariet. Tack så mycket och välkomna en gång till det här jubileumsseminariet som har en hybrid mellan tre bokpresentationer och en paneldiskussion om den nationalekonomiska forskningen. Magnus nämnde initialt den här monografin, ett forskningsdiskussion som växer fram från EU, från grundandet fram till 1950. Författare Benny Karlsson och Mats Lundahl ska strax gå upp om här panelen för att prata med dem om boken. Vi ska försöka få det så interaktivt som möjligt, men det blir ju nödvändigt med bokpresentationen att författarna faktiskt får säga några ord om sina artikel och det de har skrivit och bidragit med. I den andra delen så kommer vi att prata just om IFN mellan 39 och 2014. Här har ett antal forskare bjuds in att skriva om sina minnen, både så här personliga minnen som minnen av personer, och tre av de författarna är här och ska också diskutera sina den. Och där har vi försökt ha en lite kronologisk ord så att den yngste kommer sist. Slutligen så finns det en bok som jag faktiskt inte har läst av de här tre. Jag ska faktiskt säga att jag har läst de här två, men den här har jag faktiskt inte läst. Och den är då en bibliografi av allt som har publicerats, så att den kanske man inte riktigt läser. Men man kan bläddra i och se hur mycket som har skrivits under alla år. Den kommer då Magnus Henningsson att prata kort om. Därefter så övergår vi till det som då är det viktiga seminariet, en diskussion kring den nationalekonomiska forskningen och dess inriktning under 75 år, och kommer Magnus tillbaka. Karina Ekholm som nämndes är här. Hon kommer upp på panelen, Sam Lindbäck och Frida Sveden. Välkomna!
Bara ett par två saker. Det sades ju här om Magnus att det här med att synas i medierna och sånt där. Sociala medier är populära. Ja, kanske några av er ändå twittrar och har Facebook och sådär. Så att om ni vill göra det från konferensen så är det välkommet. Men ni kan sätta telefonerna på tyst. Om ni inte vet hur man gör så frågar en yngre person. Man drar ner den här. I övrigt så ska jag också säga att 20 poäng i nationalekonomi en gång i tiden och 60 poäng i ekonomiska studier på Lunds universitet där ni nått era benikosning. Behöver du plugga samtidigt eller var du en av de som undervisade? Ja, okej. Okay. Ja, du har ju kommit något längre i den här delen än jag. Så jag är faktiskt oerhört glad och hedrad att få leda det här seminariet med så ringa kunskaper. Så jag ska försöka göra mitt bästa att vara då en nyfiken ledman. Så att alla dumma frågor kommer på mig, alla kloka svar kommer från forskarna och presentatörerna. Ska vi börja med då ett forskningsinstitut växer fram? Jenny Karlsson, Maskola, varsågod, välkom. Jag tyckte det här var pris, bägge två. Det här var fascinerande läsning tills jag kom till Norrlandsutredningen. Och då ska jag erkänna att då började jag skumma. Sen kom jag mot ett slutkapitel som var oerhört intressant som handlade om migrations invandringsdiskussionen och så vidare på 40-talet som var väldigt igenkännbart idag. Och det som då slår mig det är givetvis att även om man kanske inte läser hela boken med glöd så är det fantastiskt att det är så mycket som är dokumenterat i det som har gjort för de som har olika särintresse. Och inledningen som vi ska prata om alltså, är rätt fascinerande för att det är otroligt intressant ekonomisk historia. Och jag tycker att det är roligare att läsa ekonomisk historia när det har ett tema om hur forskningsinstitutet växte fram. Ska vi börja? Då får man inte till textilutredning. Jo då, det har jag också läst. Ska vi börja med det viktigaste? Den här boken är dedicerad till två personer. Det är Erik Rust som sitter där och till John Wallander. För de var med på den här tiden på 40. Så är det de som förmedlar historien vingslag tillbaka till oss. Ni känner att vi har fått rätt mycket mer kött på benen. Erik träffade jag ju 1987 för första gången när jag kom till Handelshögskolan som professor. Och Erik har ju representerat, han är en av de som har representerat kontinuiteten bakåt på Handelshögskolan. Den är otroligt snälla elder statesman. John Wallander träffade jag 20 år senare och det var också en mycket speciell situation. Jag var på motgång och vi hade doktorskommission på Handels. Jan hade ont i ryggen så han kunde inte sitta igenom ceremonin i stadshuset utan vi hade en speciell promotion på honom dagen före. Och sen började vi prata efter akten och kom på att vi hade haft samma lärare, vi hade haft Torsten Gårdlund. Och då höll jag på att skriva en bok om Torsten Gårdlund och Jan var genast entusiastisk, han läste det och fick hans åkomst. Samma sak vad gällde den här boken. Lika entusiastisk var Erik när jag ringde honom och berättade vad jag skulle göra. Ja, jag sa att vi får väl bestämma någon tid när vi ses. Jag kommer upp imorgon, sa Erik. Och det gjorde han. Jag vill också passa på att tacka våra finansiärer här. John Wallanders och Tom Hedelius stiftelse, Tore Brovalds stiftelse. Det andra jag vill kan säga är att det ska ni inte ha gjort för sista gången. Och sen har vi ju Magnus Henrik. Pådrivaren, initiativtagaren. Han har ju fångat upp oss när vi har koknat och det har det kanske han har läst, han har uppmuntrat och så har han läst korrektur. Alla punkter i förkortningar som finns i den här boken, de kommer från Magnus. Och sen har han ju ett fantastiskt team på IFN också, som har stöttat oss i stort och i smått i vårt topp. Boken då, jag tänker ju inte gå igenom hela och inte vän i detalj, utan ni får ta den, det blir gottepåsen som går ut i bästa barnkalastad. Men jag vill prata lite grann tillkomsten. Sigfrid Edströms namn har vi ju hört. Det finns ju en sån här historia som ingen vet om den är sann eller ej. Men som Rolf Henriksson har konstaterat så spelar det ingen roll egentligen om den är sann. För den säger någonting om det. Och det var ju att Sigfrid Edström var uppe hos Per Albin Hansson på riksdagen 1934. Och då säger Per Albin, jag tycker ni har dålig representation från industrin i riksdagen. Kan du inte göra någonting åt det? Och ändå lätt konstaterar Edström säger att ja, det finns väl andra sätt än det där. Jag ska komma tillbaks till det. Edström
var ju då vid den här tiden styrelseordförande i ASEA. Han hade kommit hit som verkställande direktör 1903. Han blev fullständigt nedstört från ASEA. Han vänder det, han gör det till ett världsföretag. Han var organisationsmänniska. Det fanns ju ingenting som han inte var med i. Han var ordförande i verkstadsföreningen. Han var ordförande för arbetsgivare. Han var ordförande i internationella handelskammaren. Och han presiderade vid Saltsjöbadsförhandlingarna 1938. Och mycket mer. Sen var han idrottsman. Vår främste genom tiderna. Han hade svensk rekord, 16,4 sekunder på 150 meter. 1891. Den distansen löptes faktiskt på den tiden. Och det stod sig då i ett par decennier. Och han var god på 11 blank på 100 meter om vi ska förstå det intresset. Han var en av dem som byggde upp det svenska idrottsväsendet. Riksidrottsförbundet, Svenska Olympiska Kommittén, Internationella Friidrottsförbundet var han ordförande i. Och ordförande i Internationella Olympiska Kommittén från 1942. Kommer ni ihåg Avery Brundage? Ja. Amatörproven. Ja. Edström var mycket där. Det var han som låg bakom beslutet på diska Paavo Nurmi inför Los Angeles-spelen 1932. Han fick ju då Finlands friidrottsförbunds ordförande på sig, Urho Kekkonen. Och han blev ju då utnämnd till den mest avskydda personen. Finland. Svenskar och finnar åkte över på samma båt till OS. Och då var det två svenskar, det var Edström och Bo Ekelund. Och Edström där har sagt till Ekelund att det kanske är bäst att vi inte ställer oss för nära reningen. Han höll också på att få vinter-OS och kapsäsa, för han ville förbjuda svenska skidlärare att vara med. Han ansåg dem vara proffs, han såg inte skidförbundet. Det var en lång uttagning. Sen var han en nätverksbyggare av Guds nåde. Aldrig en ledig stund, middagar och fritid och arbete och familj gled i vart annat. Och sen var han framförallt med i något som heter Kung Orrets jaktklubb. Jakten var inte så allvarlig. Edström där har nedlagt sin första hare vid 61 års ålder. Man sköt alltså inte ägg och sånt utan var småvilt. Det är viktigt att man hade brännvinsflaskan med sig. Nykterister var bannlysta från det här sällskapet. Och där fick man, jag citerar, rapa, kisa, urinera, svettas, supa, frossa i mat och bada nakna inför varandra. Allt enligt Therese Nordlund som har skrivit en alldeles utmärkt bok om det här. Och det här var också ett ställe han medverkade. Han var ledare, rätt så auktoritär, men också karismatisk. Han tog hand om tjänstemännen på ASEA, skapade en via, det var en klubb. Arbetarna höll han väl på lite längre avstånd, de träffade honom inte så. Han var patriarkalisk och hade många synpunkter på vad de anställda skulle göra på sin fritid. Idrott var till exempel bra. Och han var en kraftkarl. Och utan honom hade möjligen IUI aldrig kommit till. Eller så hade åtminstone dröjt mycket, mycket längre. Men sen fanns det en direkt orsak också till att IUI kom till. Och det har vi ägnat ett kapitel. Och det är ju socialdemokratins historiska frammarsch. Från ett litet marxistiskt parti till ett mer reformärt parti. Under den här perioden så kände industrin att den var lite grann på reträtt. Det var socialiseringspropåer och det var planeringspropåer. Men så fanns det något annat också, och det är den här historien som kom in. Per Albin Hanssons tal om det goda hemmet om folkhemmet. I folkhemmet måste det finnas plats för alla, också industrin. Och han kände antagligen att i Edström så hade han en samtalspart. En van förhandlare, en man som var van att kompromissa och en man som var inriktad på att få till stånd resultat. Själva tillkomsten, den är ganska lång utdragen också. Det tar ett halvt årtionden och det är ett triangeldrama mellan Edström som var offensiv och ville fram i debatten. Wilhelm Lundvik på Industriförbundet som var mycket försiktig, ingen politisering överhuvudtaget. Och så Gustav Söderlund, SAF-ordföranden som stod någonstans mitt emellan. I slutändan blev det en kompromiss. Lundvik försökte sänka det här under flera tillfällen, men han lyckades inte. Så i april 1938 så beslutar man att det ska komma ett industriens utredningsinstitut som ska syssla med frågor som industrin anser vara viktiga. De första tre åren då hade man två chefer. Den första var Ivar Andersson, statsvetare och tidningsman, högerpolitiker. Han höll på nästan på att få efterträda Arvid Lindman, postbiografi han har skrivit. Men Gösta Bagge,
kapade åt sig detta. Så han kom till EU och då anställde han två nyckelpersoner. Ragnar Sundén som från den 1 juli 1940 skulle efterträda honom som chef. Och sen en ung man från Handelshögskolan och radiotjänst som heter Axel Karlsson. De första 3 åren så var EU närmast ett organ som tämligen direkt betjänade näringslivet med argument när det skulle göras något. Det var mycket rutinuppdrag, konjunkturbevakning, företagsvinstbevakning och upplysningsverksamhet utåt. Och kriget kom också i vägen, man fick syssla med avspärrning. Så egentligen kan man säga att EU egentligen i stora början med en parentes, så det var inte det som skulle karaktärisera EU senare. Man kom igång med en del utredningar och den viktigaste i början det var småindustrin som utfördes av Axel Karlsson som 1941 bytte namn till EU. Småindustrin hade problem. Finansiering, strukturomvandling, teknisk omvandling. Iveroth gick igenom alltihop. Hemindustri, hantverk, egentligen småindustri. Och producerade en mycket välskriven rapport 1942. Den går fortfarande att läsa med stor behållning. Det är inte mycket man kan säga detsamma om den. Sen 1941 då händer något mycket viktigt. Det blev ett ledarskift och då kommer Ingvar Sven Nilsson in i bilden. Han har ju diskuterat 1938 på en avhandling om ekonomisk planering. Och han betyder väldigt, väldigt mycket för institutet. För det första sätter han igång att rekrytera Erik Damén från Lund, Folke Kristensson från Handelshögskolan, länsarkitekten i Uppsala Göran Kurman, statistikern Gösta Ahlberg, Tore Brovall ersatte Iveroth som sekreterare i EU från 1944. Erik Rust, Rikard Linder från Handels med redovisningsinriktning. Jan Wallander, Ria Torsten Gårdlund. Hans Torelli som sen gjorde en uppmärksammad internationell karriär som företagsekonom. Jonas Nordensson, Ragnar Wenzel, Erik Högt. Det är ett tämligen formidabelt gäng han lyckas få ihop under ganska kort tid. Det var bra arbetsklimat. Det har alla vittnat om. Ingen konkurrens, inget gnäll bland medarbetarna. Man fick sköta sig själv för Sven Nilsson var ofta inte där. Och han brydde sig inte speciellt. Och det var nog bra på något sätt och då fick man gå till varandra och diskutera saker. Så. Han drog ner upplysningsverksamheten och han drog ner politikverksamheten. Så IRI blev då sakta men säkert ett ordentligt forskningsinstitut. Och vad gjorde man då? Jo, då hade man ju framförallt kolossen. Det var där Thomas Kutnade på Norrlandsutredningen. Vi ägnar 5 kapitel åt det. Det här är den största utredning som EU någonsin hade tagit. Det är någonting att Magnus och bita i. Den initierades 1939 och skulle vara klar 1941, men den drog ut till 1948. Och som Rolf skriver, den hade en nästan mytologisk status här. Tyvärr så havererade den. Den blev för stor, den blev omöjlig. Bakgrunden var ju att träindustrin hade problem i Norrland. Produktionen hade gått ner. Massaindustrin hade kommit istället. Men då behövdes inte lika mycket folk och då hade man ett sysselsättningsproblem. Industrin var rädd för att staten skulle gå in och börja reglera och ta över och beslöt därför att vara proaktiv och sätta igång en utredning. Och det blev den här Norrlandsutredningen. Den behandlade skogsindustrin, men den behandlade också näringar utanför. Det var Norrland som var centralt, inte skogsnäringen som det gick bra i början. Man fick till en del förberedande och problemformulerande publikationer. Pressen tog upp den. Man var ordentligt uppbackad av skogsindustrin. Men sen var det väldigt mycket man skulle göra. Grundläggande utredningar om till exempel befolkningsprognoser, de blev aldrig gjort. Markanvändning, ägarförhållanden, det rann också ut i sanden. Specialutredningar om skogsindustrin, avverkningsberäkningar som drog ut till 1946. Och som Iveroth sa att vid det laget så hade väl Torsten Streifer som gjorde de börjat räkna enbuskarna också. Sen gjorde man en del på åtgärder inom skogsindustrin. Erland Waldenström ledde en mycket framgångsrik utredning. Den har en mycket sexig titel. Tillvaratagande och förädling av mindervärdigt virke samt avfalls- och biprodukter i skogsindustrin 1942. Mycket väl genomförd. Han betonar förädling av skogens produkter och han betonar forskning. Och en sak som kom ut av det här, det var Svenska Träforskningsinstitutet i direkt anslutning. Annat gick sämre, det var mycket som ville läggas ner.
rationalisering, flottnadskostnader, skogsvård, arrendering och ägobyte. Det senare var alldeles förtjänstligt för att skogsbolagen hade helt olika intressen. Erik skrev en pionjärstudie om konjunkturkänsligheten och konjunkturspridningen inom skogsindustrin. Det är en av de första tillämpade ekonometriska studierna i Sverige. Åker ni ut till Centrum för näringslivshistoria och tittar i deras boxar, då kan man se fina rutade papper med korrelationsmatriser, mycket vackert renskrivna vägregioner. Och det var ju på den tiden man fick tänka innan man gjorde något, för det satt man har räknesnurr. Det var inte att bara dänga i vägen regressioner och se vad det blev. Utan, som Erik sa, det gick ju hela och halva dagar till det där. Sven Nilsson skrev själv en bok om Norrlands arbetskraftsbalans. Småindustri och storindustri rann ut i sanden. Levnadskostnader och transportkostnader klarar man av. Men det blir aldrig någon slutrapport. Och det kan man fundera lite grann. Det finns olika teser om varför det aldrig blev någon slutrapport. Men det mest troliga är att Ingvar Sven Nilsson såg vart det här barkade och ville ha död på det här på enklast möjliga sätt, så utredningen fick själv. Man lärde sig rätt mycket om vad man inte skulle göra. Till exempel inte ha upptagna verkställande direktörer som utredare. De hann aldrig. Och då, de delarna de ansvarade för, de. Sen gjorde man branschutredningar, det var också stort nummer. Då kommer vi till textilindustrin. Folke Christensen. Christensen hade varit i USA och läst både nationalekonomi och företagsekonomi. Så han var ganska idealisk för det här. För han, i sin undersökning, där är han ju pionjär så tillvida att han har med både produktionssidan och försäljnings- och distributionssidan. Han tyckte nationalekonomerna var alldeles för snäva i sina grepp. Det är en mycket ambitiös studie. Han vill klarlägga strukturen, han vill klarlägga vilka faktorer som påverkar. Däremot har han ju konstigt nog ingenting om kostnader, så man vet ingenting om lönsamhet eller någonting sånt. Han har både en principskiss, det är liksom en horror chamber för nationalekonomer. Det är 31 boxar och sen är det pilar från varje box till varje annan box i det här diagrammet. Och sen kommer han ju ner på branschnivå också, och då försöker han avbilda verkligheten i skala 1 till 1. Så boken är nästan omöjlig att läsa som löpande text. Han disputerade på 1946 som en historisk avhandling så tillvida att det är den första på ekonomidoktor i Sverige och den första på Handelshögskolan och den första som kommer från EU. Han blir docent på boken och sen i praktiken också professor på Handelshögskolan på det här. Sen gjordes det en branschstudie till skoindustrin av Rickard Lindor. Den är mycket bättre skriven. Han summerar upp, han har kostnadsdata, man kan följa med. Och han argumenterar. Göran Kurman skrev om arbetarbostäder. På den tiden byggde industrierna bostäder åt de anställda. Han går igenom hur såg det ut, vad var det för fel på det, vad var det man behövde göra. Det finns utredningar om vad den arbetare behövde, vad den tjänsteman behövde. Och det där resulterade i något som hette Industrins bostadsförening så småningom. Och sen så den sista boken jag tänker ta upp, det också om branschutredning, och det är Jan Wallanders doktorsavhandling. I Norrlandsutredningen skulle det ingå en mikrostudie, och man identifierade en liten håla ute i Västerbotten som hette Örträsk, där det fanns en folkskollärare, en överlärare, som tillika var kommunstyrelsen och kommunalfullmäktige, som det hette på den tiden, ordförande. Han var mycket entusiastisk och skickade in underlag till IV. Och de åkte upp och tittade, men det blev aldrig någonting. Wallanders studie, den handlar om Klarälvsdalen i Värmland. Det blev, så att säga, den här mikrostudien. Och bakgrunden var att Uddeholm hade problem där uppe. De hade inget folk i skogen. Men folk gav sig iväg och göra någonting annat. Så då kontaktade man EU och EU gick igenom orsakerna till det här. Wallander åkte dit upp ett år och var ute och intervjuade i busken. Han försökte få med sig studenter från Stockholm och Uppsala, men det visade sig vara svårt, så han fick göra rätt mycket själv. Och då kartlägger han ju strömmarna och de går migrationsströmmarna. Och det han framförallt ser, det är ju att den flytt bort från skogsyrket som sådant, från skogshuggaryrket. Och det bestämmer hur folk rör sig över marken.
det höll på att gå åt skogen, om man får lov att säga så. För John Wallander hade företag sig att bilda bygdekommitté, och i de här ingick ju fackföreningsrepresentanter, och det ingick representanter för bygden, och de skulle diskutera det med bolagsledningen. Det där var ganska känsligt. Sen fick Värmlands Folkblad tag på det här också, skrev en artikel som var tämligen oskyldig. Men då reagerade Uddeholm, för nu får det vara nog, nu lägger vi den här på is. Wallander var på en middag på Operakällaren med ledningen från Uddeholm. Han sa det var den värsta middag jag varit på i hela mitt liv. Ingvar Sven Nilsson kom inte, han skulle ha kommit. Men sen skrev han ett brev till Uddeholms ledning och sa, vad ni än tycker kommer vi att publicera det här. Detta är en forskningsrapport, den är gjord enligt bästa metodik, en objektiv studie. Ni kan inte lägga lock på det här. John Wallander disputerade på den här 1949. Sen gav han sig ut, som vi vet, SNS, och kommer tillbaks sent igen som föreståndare för en industrins utredningsinstitut 1953. Tack så mycket. Någonting som slog mig som bara ska påpeka kanske det är att Axel Karlsson och Axel Iverup är faktiskt samma person. Ja. Vilket gör att hans produktion blir ännu större när man tittar i han bytte efternamn i medias res. Sen kommer fram till utredningen, sen kommer då det här med Ingvar Sven Nilsson och krigsplaneringen som är en ganska stor uppgift för. Jo, det är det som jag tänkte berätta lite grann om. Fyra kapitel som handlar om senilis och planeringstänkande. Och de här kapitlen har jag avstamp egentligen i den förra jubileumsboken i Mats Perssons och Sven-Erik Sivens kapitel om Svensson och så för Johan Ahlberg som långtidsplaneringen. Och sen naturligtvis har vi också använt Rolfs bok för att navigera genom att få. Och man kan ju inte undgå att bli imponerad av hur många överlappande områden som Sven Nilsson behandlar i sina böcker och artiklar och föredrag. Krigsplanering, social kontroll, industriell planhushållning, industriella problem och framtidsutsikter, forskningsuppgifter, levnadsstandard, dirigerad ekonomi, sysselsättning, invandring, handelspolitik, industrilokalisering, jordbruk, strukturrationalisering, krishantering, långtidsplanering. Det är mycket på en gång. Och hans aktivitet utlöste flera stora diskussioner i press och riksdag och vidare. Det första var väl nästan den här konferensen om näringslivet inför freden 1944 som tillåg sig stor uppmärksamhet, särskilt i pressen. Och i centrum för uppmärksamheten stod då Sven Nilssons och Axel Iveroths och Danielens utredning om industrins sysselsättning under åren närmast efter kriget. En annan diskussion uppstod ett par år efter att Gunnar Myrdal och Ingvar Sven Nilsson hade lagt fram ett förslag om ett investeringsråd. Nämligen när kommunisterna i riksdagen motionerade om att det här rådet skulle få beslutande befogenheter. En annan diskussion uppstod i boken om Sveriges arbetskraft och den industriella utvecklingen på 1946. Av Sven Nilsson och Gösta Ahlberg, där de hade en formulering som utlöste då en säkert en av de livligare och tidigaste invandrardebatterna vi har haft i landet. Och formuleringen löd så här: en invandring under det närmaste årtiondet av 100 000 till 200 000 personer skulle vara ägnat att minska den starka friktion som eljest måste uppstå vid anpassningsrörelserna på den svenska arbetsmarknaden. Och så var det naturligtvis också en stor diskussion om den så kallade fyraårsplanen, alltså svenskt långtidsprogram 1947-52-53 av Sven Nilsson och Arne Eskilund och Gustav Cederberg. Några observationer i den Sven Nilssonska aktiviteten. Det första är att hur anmärkningsvärt det är, som redan Erik Lundberg har påpekat, att Sven Nilsson kunde vara så insultad på båda sidor, både i det socialdemokratiska regeringsläget och i det privata industriläget, och samtidigt så klarar den här balansen och upprätthålla sitt rykte som en oberoende forskare. Så han lyckades på något nästan mirakulöst sätt balansera mellan industrins skepsis och socialdemokratins entusiasm när det gäller planering.
han fick ju mycket, mötte huvudsak och hade respekt från båda sidor, men han fick ju ett och annat mottog naturligtvis. Några exempel har vi med i boken här, där han fick några attacker från flankerna. Det var bland annat Industrias redaktör som tyckte att Svensson pratade bara om produktionseffektivitet och det här gick till gränsen till att man kunde tala om tvångsmatning av konsumenterna. När han pratade om regionplanering så fick han mottug från näringslivet i jordbruksutredningen som han var med i där, menade till slut då ordföranden Bo Hammarskjöld i utredningen att man blir aldrig klokare av att lyssna till nationalekonomerna när man har hört dem här, som ni vet, från ena och andra sidan. Kommunistiska Nydag gav sig in i invandrardebatten och betackade sig då för de anpassningsrörelser på arbetsmarknaden som monopolkapitalisterna kan anse profitabla, som de uttrycker. Själv förnekade Svensson hela tiden, det är nästan märkligt, men han förnekade egentligen att det var någon intressekonflikt kring planeringsfrågan. Han förklarade ju då stort hur fristående vi var från sina finansiärer, vilket citat framgick av att A-pressen i allmänhet är välvilliga än de borgerliga tidningarna, och det är något som man nog verkar av materialet stämma, den här uppfattningen. Hans planeringsresonemang var försköts med tiden i liberal riktning. Från början så handlade det om central planering och dirigering under kriget. Sen gick det över mer till ramhushållning, eller man kanske också kan tala ibland om förhandlingshushållning i krigsslutet. Och sen till indikativ planering efter kriget, och med indikativ planering menar man då i huvudsak alltså publicering av planer och prognoser för att koordinera sina aktiviteter och ett minskat behov av detaljreglering. Ja. Och det här ser ju som en helt naturlig förflyttning egentligen, att det är verkligheten som ändras, att under krig så måste man ju ha andra krav på statlig kontroll än under krig. En annan observation kan ju vara denna, att Sven Nilssons inställning till den ekonomiska politiken och planeringen skiljer sig mycket från Erik Dahméns. Sven Nilsson var ju medlem av Stockholmsskolan och anhängare av keynesiansk politik och planering. Dahmén var skeptisk och sånt. Han menade ungefär som Gustav Kassel att en aktiv konjunkturpolitik skulle leda till från det ena ingreppet till det andra i en oändlig cirkel. Kassel uttrycker det som en skruv utan ände. Ett begrepp som jag hade mycket bekymmer med när jag skulle översätta det till engelska. Men konstigt nog, och Dahmén var ju också, han menade också mer att svenskarna levde då under slutet av 40-talet över sina tillgångar, att importera arbetskraft från utlandet, det skulle aldrig kunna lösa det här problemet. Men konstigt nog, för jag hittar man ju i materialet, för vad vi har sett för inga konflikter mellan Sven Nilsson och Dahmén. Det verkar som om han var rent om det kunde driva sin linje, hade den friheten. Och det framgår också i ett reportage i Industria i samband med att IUI då fyller 10 år. Där heter det om Dahmén att han, citat, hänfört beskriver den personliga självständighet medarbetarna åtnjuter och söker göra påståendet trovärdigt genom att lägga upp sina långa ben bland forskningsresultaten. Sen, en ytterligare observation är detta sändning som propagerade ganska ogenerat i artiklar och föredrag för att ekonomisk forskning skulle bedrivas just som i EU. I till exempel en debatt i Nationalekonomiska föreningen 1942 så talade han om att forskningen inte borde inriktas på att tillfredsställa en i och för sig berättigad vetgirighet i största allmänhet, utan på att skapa en grundval för praktisk näringspolitik, och att den borde vara tvärvetenskaplig och att den borde förläggas till forskningsinstitut. Och Svensson lyckades ju bekant i att genomdriva den här ambitionen, och när han sen lämnade EUI då efter 7 år så hade han ju all anledning att vara nöjd, och som vi avslutar i den här boken då, att på de här 7 åren hade han förvandlat EUI från ett serviceorgan från näringslivet till ett högklassigt och självständigt forskningsinstitut. Ja. Om vi ska ta dit precis där det slutade, för det var en av de reflektioner som jag hade som jag skulle höra lite kort utveckla. Det här steget från att ha huvudsaken
haft en idé om att man ska ha upplysningsverksamhet till faktiskt renodlad och så tydlig forskning. Hur snabbt vi var den övergången visade vi ut med något ganska länge? Ja, det verkar inte ha varit något större problem. Antagligen har det varit så enkelt att man har insett att man har haft större nytta och har ett relativt självständigt institut som kunde tillhandahålla argument som kunde ses som fristående och därmed tyngd i debatten. Och sen hade man ju klart sin frihet att välja och vaka bland de här argumenten. Den här upplysningsverksamheten, den läggs ju över på andra institutioner som avknoppas från IV. Det skriver vi om också i boken, hur det där gick till. Men det var ju det också att det fanns ju begränsade resurser på institutet. Man kunde inte hålla på med allting, utan då väljer man alltså att koncentrera sig på huvudet. Utav en sak som står när man läser där utöver alla de här bilderna som man ser på, hur vansinnigt välklädda folk är. Hur kedliga de är. Det var nationalekonomiskt att de var så styriga på mig. Hur kan man locka så här begåvade människor? Det som slår en i de personer ni har berättat om, det är deras mångsidighet, deras otroliga arbetskapacitet och deras också, att vill säga, starka vetenskapliga förmågor och bilder. Hur kunde ett sånt här institut lockas så begåvande? Var det lönen? Jag har inte tittat på lönedata. Gissningsvis är det så att det blir en lätt kumulativ process. När man ser att folk börjar komma dit så blir det lättare och lättare att rekrytera nästa person. Alltså det är helt typiska. Det måste ju ha varit rekryteringen av Ingvar C. Nilsson själv. Mm. Och hur man fick in honom där. Och sen via sitt kontaktnät, eller hur han gjorde det, John Wallander, så jag begriper inte hur han var sig åt. Han var ju aldrig där och han brydde sig ju inte. Utan vi har ju beskrivit det här i termer av serendipity. Man får till någonting fast man egentligen inte försöker och kanske inte ens vill. Men det ramlade på plats på något sätt på ändå. Så det är väl en lite grann en blandning av tur och skicklighet. Och sen efterhand som miljön utvecklas. The world gets around, och då hör man det här är ett bra ställe att arbeta på. De gör rättiga grejer. Och sen ska man ju komma ihåg också, det här är ju början till den här, ståndcirkulationen. Den här cirkulationen mellan, vad säger hon i salen, alltså cirkulationen mellan instituten och de akademiska institutionerna. Så här har vi liksom embryot. Det kommer doktorsavhandlingar, man kan sätta ut folk på andra ställen och man kan få input. Slutligen. Just i alla dessa, man ska ha alla kontakter inom staten och utredningsväsendet och högskolan och allt detta. Och sen det där som är inne på friheten också, alltså att man säkert hade kanske större frihet än i många statliga utredningar och sånt där. Slutligen då, innan vi går vidare. Skulle Sint Bredström varit nöjd med resultatet idag? Jag kan inte tänka mig något annat. Tack, då går den. Då får vi tacka. Den andra delen så ska vi just gå över till den här samlingsvolymen som har redigerats av Magnus Engström och Jan Arvidsson Bjuller. Och här är då tre författare, och som vi gör nu tror jag att vi tar de här presentationerna en och en. Sen får då panelisterna ställa sig så kan vi försöka ta en diskussion. Och i skillnad från, om vi kan få upp programmet här strax med Robert, så hade jag tänkt att vi skulle ta dem i en mer kronologisk ordning. Och jag tror att det är så att Gunnar Eliasson berättar om den Christer Lysander, och han ligger lite tidigare i fas där. Så att vi börjar med ditt bidrag om den Christer Lysander. Varsågod. Ja, tack ska du ha. Jag kommer med lite själv också, inte bara Bengt Christer. Ja, självklart. Det är jättetrevligt att vara här och komma hit och berätta om gamla tider. Jättetrevligt att se så många ansikten här som jag känner igen faktiskt. Och det är en jättefin
tradition det här med ett jubileum regelbundet, så att vi får gärna fortsätta med det. Jag har i alla fall bläddrat i gamla årsböcker och det har blivit lite av en sån där nostalgitripp. Och det finns väldigt mycket att säga faktiskt. Mycket mer än jag hinner med på de här 8 minuterna som jag ska försöka hålla. Men det kommer ändå bli svårt. Jag kommer i alla fall, om jag lägger upp dem, ta upp 2 saker. Det ena är då mitt kapitel om Bengt-Christer Ysander. Men sen ska jag också väva in mig själv lite. Framförallt mitt skötebarn som det står så vackert i varannan kapitel i den här fina boken. Nämligen mikro- och makromodellen Moses. Model of the Swedish Economic System. Som är så att säga apostroferat. Och det ger också tillfälle för mig att koppla upp mot Bengt-Christer Ysanders eget skötebarn som ni som var med kanske inte riktigt märkte så mycket av. Men det var icke-linjär modellering av ekonomisk turbulens, det kan heta kaos idag i ekonomin, skapad av skattekina. Där Bengt-Christer gjorde en egen insats som jag ska framhålla här. Men, och så Moses då, ja. Moses lever än. Det var 40-årsjubileum i år, precis i år, och den snickrades faktiskt ihop under min tid dåvarande Industriförbundet, Jan där uppe kommer säkert ihåg det. Så den blev den, 3 uppsatser har presenterats som relaterat den här modellen på internationella konferenser i år faktiskt. Så det blir så här att icke-linjär modellering av ekonomisk turbulens och blir någon slags tema i vad jag ska säga under några minuter här. Det är ett abstrakt teoretiskt tema, men det är inte desto mindre väldigt praktiskt. Det är ju så att 70-80-talet som det här handlar om var en spännande brytningstid. Världen gjorde faktiskt sitt bästa för att göra sig själv intressant för ekonomer. Men det gäller också att begripa vad som hände. Vi hade en vänstervåg med dåliga relationer mellan företagare och politiker. Vi hade oljekriser, 2 stycken. Det 3 blev det till sist. Och global stagnation som en konsekvens som delvis politikerna bidrog till att det blev så långvarigt. Och så hade vi ett framväxande finanssystem som ryckte undan grunden faktiskt för den svenska policymodellen. Och det blev en lång följd av ständiga politikmisstag. Så bra, om jag får uttrycka mig, krävs man inte riktigt visst vad man gjorde. Min erfarenhet då, dels från industriledare som satt i dåvarande Industriförbundets styrelse och sedan i min styrelse som jag hade kontakt med undan för undan, var på goda grunder var de oroliga över vad som hände i politiken och ekonomin. Och de var dessutom angelägna, det så kan man förstå att företagandets roll i makroekonomin på något sätt kom fram i den ekonomiska analysen. Och jag höll ju naturligtvis med om detta. Det gick inte att plocka fram företag på ett meningsfullt sätt i de där makromodellerna, keynesianska makromodellerna som fanns över hela världen. Jättestora sådana. Och de hade dessutom på goda grunder kommit till vanrykte redan då, på 70-talet. Så det var nödvändigt för att gå vidare här att trycka ner den här makroanalysen på företags- och hushålls- och individnivå på mikronivå. Och det blev som sagt den marknadsbaserade dynamiska mikromakromodellen Moses som kom fram på det sättet. Den initierades ovanligt nog av IBM Sverige. Den byggdes ihop på ekonomisk-politiska avdelningen i dåvarande Industriförbundet som baserade på mina egna intervjuer med 100-tal europeiska och amerikanska företag om deras budgeterings- och planeringsprinciper, och den laddades med en ny och fräsch databas, planenkäten som byggdes upp på Industriförbundet, och så kom det användning på alla möjliga sätt i förbundets verksamhet, men som framförallt var så att säga dimensionerad och anpassad till den här modellen. Och det här följde med mig sen till IVI när jag kom dit den 1 januari 1977. Ja, det var inledningen. Nu kommer avslutningen. Det är 2 saker som jag ska avsluta presentationen med. Då ska jag dels några ord om IVIs akademiska kultur och IBMs interna forskningsmanagement. Som är faktiskt mycket intressant att lära mig. Jag tog med mig de erfarenheterna. Och sen om den här icke-linjära modellen, modellering som blev Bengt-Christers skötebarn,
Skattekilar och oljekriser och turbulens, men också mitt intresse, kaos, kaos i den här modellen som en naturlig egenskap hos en ekonomi. Tar man bort det så blir det inte bra. Jag doktorerade i alla fall på 60-talet och jag trivdes väldigt utmärkt här. Det var ett högt i tag. Ett resultat av den här historien vi just hörde. Det var problemorienterad forskningen, inte metodorienterad. Vilket jag anser som ett hälsotecken på en empirisk vetenskap som nationalekonomi är. På EU fick man fixa fram verktygen när man hade formulerat problemet. Det var inte tvärtom att man letade efter problem för att använda sina verktyg som man lockade på. Därför var också många discipliner representerade på detta lilla institut. Man byggde upp staden så att det skulle vara bra för de problem man jobbade med. Jag tror också att den där kulturen passade mig perfekt. Men jag tror också att det passade Bengt Christer Lysander, inte mycket brett beläst Bengt Christer Lysander, som efter en lång karriär i den offentliga förvaltningen och akademia kom till oss 1978. Jag tror faktiskt att han var ganska läst på akademin, i min bild. Indiens forskningsmanagement. Det allra viktigaste var att IBM anslog en person att vara intresserad av projektet. Han hade uppgift att ställa frågor. Hur var det nu med det där du pratade? Det var intressant. Och kan du få höra lite mer om detta? Och det fanns inget bättre sätt att stressa upp forskaren för att han skulle kolla tiderna. Och tidsdisciplinen var den andra aspekten, delen av IBMs principer när det gäller forskningsmanagement. Så Moses var after running and fully documented efter 2 år, vilket jag får säga att jag är väldigt stolt över 1996. Men det var också så att det var väl förberett det här projektet. Jag skickades runt i USA och Europas olika, IBMs olika forskningsinstitut för att kolla vad som pågick. Det skulle vara ett unikt projekt, det skulle inte vara någonting som redan var färdigt eller pågick någon annanstans. Och så det skulle vara vi. Och faktum är att ta ner, vilket för mig redan från början var att jag tar ner makroanalysen till mikroplanet. Det fanns inga projekt. Så det var unikt. Därmed avslutningsvis igen om icke-linjär modellering på IVI som IVI faktiskt var pionjär inom nationalekonomin. Det var inte alls nytt inom andra områden som meteorologi och flera olika ställen. Men skattekilar, som ni har hört väldigt mycket om och känner av också, så ställde till störningar i turbulens i den nationella ekonomin. Jag tror det var Bengt Christer Lysander och Jan Söderström, jag vet inte om han är här idag, som tittade på det här begreppet. Och det blev sedan ett huvudtema i ett samarbetsprojekt som vi hade mellan National Bureau of Economic Research i USA och IFO-institutet i München, som startades på initiativ av Martin Fellstad 1979. Bengt Christer Lysander arbetade matematiskt igenom hur en sådan ekonomisk turbulens uppstod. Modellerna tog han in för meteorologi. Hos Moses, alltså modellen som byggdes på andra sidan byggdes på Excel och den gamla Stockholmsskolans idéer med exempel och expost och planer som inte föll ut som man hade tänkt sig, hade vi observerat den här turbulensen från början. Så här kom Bengt Christer Lysander och jag och Martin Reckin, som var matematiker, överens mycket väl på den punkten. Och nu skulle jag vilja ha en bild här. Den kommer. Ja. Här har ni oss. Martin Reckin till vänster och sen Bengt Christer Karol Faxén, som också var väldigt intresserad i det här projektet och deltog aktivt. IVI verkar alltså, som jag just sa, genom den här projekten, utan att riktigt veta om det, har varit pionjär att introducera det här fenomenet, kaosfenomenet eller turbulensen inom nationalekonomisk modellering. Jag tror faktiskt att Bengt Christer var den första publicerade rapporten inom ämnet, inom vårt ämne. Erik Lundberg avslutningsvis anländer i sin artikel från 1930 i Ekonomisk tidskrift en analogi från John Bates Clark, där han med hav i och ser hav i bakgrunden i Strindbergs tavla här. Som ett exempel på statisk jämvikt, vågorna, turbulensen hålls igång av en vind. Men när vinden just för, då mojnar det
mojnar, då sänker sig havet och det blir en blank spegel. Det här tyckte Erik Lundberg inte var så där riktigt bra, för att det ska inte behövas en exogen kraft för att hålla igång en ekonomi. Den ska vara endogeniserad. Och det kanske tydligen är så att den här röstbrytten ni ser som ska hjälpa båtarna att navigera, den står inte still, den rör sig när det blir riktigt våldsamt vågspel. Och flytta på sig, så då får både båtarna svårt att navigera och företagen så svårt att navigera ekonomin. Ja, så såg det ut i våra modeller och det ser så ut i verkligheten. Tack för mig. Ska vi byta stats? Ja, tack. Petter Hamlund. Gunnar Eliassons ledningsfilosofi tycktes vara att jag fick ägna mig i stort sett vad som föll mig in så länge jag producerade och publicerade. Jag hade inte tid att kommentera det. Nej, men det, ska, men det finns ju här. Ja. Var det verkligen så, och var det så fritt att tänka stort, eller var det så stort att tänka fritt? Det var fritt att tänka, skulle jag säga. Varsågod. Rubriken på min uppsats är att forska fritt är stort i 1976 och 1985. Det är alltså den period som jag har ett anställt i. Och den här titeln är lite grann inspirerad av en känd citat från skallen Thomas Thorild, som också återges om att få ingång till Uppsala Muslims aula. Citatet är: tänka fritt är stort, men tänka rätt är större. Det här stammar från 1887. Anses ha tillkommit för att den dåvarande universitetsledningen ville markera avstånd från ett föredrag som Fredrik Zeller hade hållit i det året i Uppsala. Den här inskriptionen, den är kontroversiell, men den är seriegivad, och propåer om att den skulle bytas ut, den har än så länge inte realiserats. Själv har jag tyckt att den är lite pinsam, men jag måste säga att utan att gå in i den diskussionen, möjligheten att forska fritt var en väldigt positiv faktor för knippa med IV under den tid som jag jobbade där. Jag hade disputerat vid Umeå universitet 1976 och anställdes i augusti 1976 på IV av Lars Wollin. Min avhandling hade handlat om arbetslöshet och lönebildning, kvantitativa studier, och på IV så skulle jag ägna mot arbetskraftens rörlighet, ett projekt om arbetskraftens rörlighet. Det var mitt projektförslag, som jag kan minnas, som också hade lite grann relation till tidigare IV-forskning och rörlighet. Det var ju så att Lars Jan Wallander diskuterade 1948 med en avhandling i nationalekonomi och flyttade från skogsbygden. Rörlighet bland skogsarbetare i Värmland. Det projektet är livfullt skildrat i boken av Mats Lundberg och Benny Karlsson. Sen fanns en annan avhandling från 64 i sociologi av Bengt Rundblad, som handlar om arbetskraftens rörlighet i Norrköping, arbetare och tjänstemän, som bygger på surveyundersökning. Så det fanns en gammal tradition, kan man säga, på det området. Tittar man på de här avhandlingarna från Wallander och Rundblad, så var det liksom klassiska, skulle jag säga, IVI-monografier. Stora, tjocka böcker. I Wallanders fall var det dessutom väldigt imponerande ambitiös typografi med färgtryck och elegant utformning på ett sätt som faktiskt inte alltid har varit fallet i IVI senare. Min plan var att det skulle bli en monografi, och det blev det också så småningom, men det tog sin tid. Det hade att göra med att jag hamnade på olika stickspår om olika andra saker. Jag tittade på anställningsskydd, löneskillnader, lönestruktur, skatter och lönebildning, med mera, arbetslöshetsförsäkring. Det där fördröjde, så att säga, slutförandet av den här monografin som kom 1984, vill jag minnas. Men att jag kunde följa de här stickspåren fritt, helt fritt skulle jag säga, visade att det fanns stor frihet att välja forskningsproblem, att gripa forskningstillfällen i flykten. Och ibland så kanske jag förankrade det här hos Gunnar Eliasson, det jag höll på med, men jag är inte så säker på det alltid. Ibland så tror jag nog att det där löstes på annat sätt. Jag helt enkelt gjorde vad som följde in. Kanske är det också så att det var lättare för chefen, ledning för institutet, att visa styrelserna via boken tidskriftsartiklar, för det här var en period när tidskriftsartiklar började ersätta monografier som den typiska publiceringsformen. Erik Lundberg lägger något tillfälle att ha förklarat för Ulf Meijer att arbetsmarknadsekonomer är inga riktiga nationalekonomer.
Och hans förmodligen slog Lundberg i arbetsmarknadsforskningen som för lite analytisk och för upptagning av deskription och institutioner för att riktigt kvala in i nationalekonomins ritserien. Den här synen har väl ändrats. Det sammanhänger med utvecklingen både teori och empiri. Det har kommit nya teorier, till exempel markkapitalteori och sökteori som har haft stort genomslag. När det gäller empirisk forskning så har nya metoder kommit fram som har fått stor spridning även utanför arbetsmarknadsforskningens domäner. Särskilt mikroekonomi då. Det vore kanske en överdrift att säga att forskningen på IVI har förflyttat arbetsmarknadsforskningens forskningsfront i någon större utsträckning. Men det finns exempel på några ganska uppmärksamma och relativt väl citerade artiklar med min tid på IVI. Till exempel den uppsats jag skrev med Greg Duncan om löneskillnader, kompenserade löneskillnader. Den uppsats som Anders Björklund skrev med Robert Moffitt om hur man ska estimera så kallade självselektionsmodeller med tillämpning på arbetsmarknadspolitik. Och slutligen Bo Axell som skrev en mycket inflytelserik uppsats om sökmarknadsjämvikt tillsammans med Jim Albrecht som kom under mitten slutet på 80-talet. Den 1 juli 1985 så slutade jag på IVI och började arbeta på Fackföreningsrörelsens institut för ekonomisk forskning, FIR som det hette, men har nedlagt. Det rådde inte på att jag var missnöjd med IVI, men jag tyckte att det var dags att byta jobb efter att ha varit 9 år på IVI. Och aningen orolig var jag för att det kanske fanns det inte samma frihet på FIF. Men i praktiken så var oron obefogad. Jag kunde ha samma frihet på FIF som på IVI faktiskt. Ett par år senare, 1987, så tillträdde en professor i nationalekonomi i Uppsala. Och då fanns det 2 nationalekonomiprofessorer i Uppsala. Jag själv och Bengt Lysander. Och Lysander hade i sin tur efterträtt en annan IVI-chef, nämligen Ragnar Benzel, som hade varit professor i Uppsala under ett antal år. Man kan jämföra antalet professorer med hur det ser ut idag. Idag i Uppsala så är det mellan 15 och 17 professorer i nationalekonomi, beroende på hur man definierar professor och hur man räknar. Men det är en klar skillnad naturligtvis, institutionen har vuxit. Och startskottet för den här tillväxten skulle jag säga, det kommer väldigt mycket från Bengt Lysander som var en fantastisk institutionsbyggare. Skillnaden mellan att arbeta på forskningsinstitut och en universitetsinstitution är stora. Framförallt så till att man har mer tid för forskning på ett institut, alla IVI, än man har på ett universitet där man ska ägna sig åt undervisning med handledning och administration i viss utsträckning. Å andra sidan tillkommer ju på ett universitet möjligheten att samarbeta med begåvade doktorander, och det har jag kunnat göra i stor utsträckning. Jag har haft 35 doktorander och närmare 30 har disputerat. Och det har också varit mina medförfattare. En sitter där borta någonstans, Per Schering. Slutligen vill jag tangera det område som Magnus Henriksson inledde med, nämligen forskningens frihet. Fri forskning. Man kan fråga sig om huvudmannaskapet för arbetsgivaren spelar någon roll för möjligheten att bedriva fri forskning. Utifrån mina erfarenheter så skulle svaret vara nej. Man kan bedriva fri forskning på institut lika väl som på universitet. Men, å andra sidan, förmodligen är det ändå så att forskningsinstitut som har intresseorganisationer som huvudmän löper en potentiell risk att utsättas för restriktioner när det gäller vilka frågor som tas upp i forskning, vilka teoretiska perspektiv som utvecklas och vilka debattinlägg som kan göras. Kanske är det så att idékorridoren är lite bredare på universiteten än inom parts- eller intresseorganisationsstyrda forskningsinstitut. I varje fall borde korridoren vara bredare i universiteten. För det i verkligheten förhåller sig här. Det är jag inte alldeles säker på. Magnus har pekat på faktorer som så att säga problematiserar den här föreställningen. Men för att ta reda på hur det egentligen ser ut så tror jag att det behövs ett nytt rejält forskningsprojekt. Tack! Anders Björklund, ni har faktiskt skrivit en bok ihop om socialförsäkringar i någon tid. Varsågod!
varsågod. Ja. Bra, nu har ni väl? Jo då, vi har skrivit rätt mycket. Det är som jag tror på samordnade. Det kommer ni inte ihåg. Jo, 1983. Ja. Ja, just det, Birgitta var ju samordnad ju det där. Ja, allt det kan man läsa sig till. Ja, visst, jag kommer inte ihåg det. Men det var ju också intresserad av arbetsmarknadspolitik. Men du gjorde ju så mycket annat också. Varsågod. Ja, jag tror inte det blir så mycket arbetsmarknadspolitik. I varje fall så började det här som jag skrivit med att för ganska prick ett år sedan, 9 november i fjol, så fick jag ett mejl från Magnus med frågan, vill du skriva självbiografiskt om din tid på IV? 10 sidor sådär. Och min tid på IV då, det var ju från slutet av 1981 då jag disputerade på Handels. Just en månad in på 1990 då jag tillträdde en professor på Stockholms universitet vid Institutet för social forskning. Så att 1981 till 1990, det är min tid på IUI, och det råkar då också vara från doktorsexamen till professor för min del. Det var väldigt roligt att skriva de här sidorna, och jag är faktiskt tacksam för att jag fick den möjligheten. Men ändå när jag såg resultatet så undrar jag, vem 17 kan tänkas vara intresserad av just den här texten, förutom möjligen mina allra, allra närmaste kollegor. Det handlar ändå om vad jag höll på med, vilka frågor jag jobbar med då och vad den tiden betydde för min utveckling. Och när jag står här ställer jag mig frågan med samma sak. Jag undrar egentligen vad ni... hur intresserade ni kan tänka så av det jag har skrivit här. Så jag tänkte inte hålla mig slaviskt till det här kapitlet, utan göra lite mer en reflektion om mina upplevelser här och lite också kring forskningens utveckling. Den här reflektionen kan förefalla möjligen vara lite motsägelsefull, men jag vill ändå betona den. Och den har då ett å ena sidan och den å andra sidan. Och den ena sidan sett så är jag väldigt tacksam för de här åren på IV. Jag lärde mig väldigt mycket, och att det var frihet i forskningen stod utom allt IV, för mig i varje fall. Man lärde känna väldigt många skickliga forskare på IV, och jag försöker skriva lite om Bengt-Christer Ysander, lite om Bo Axell, lite om Nils-Henrik Schager som sitter här, och lite om Erik Melander. Och om de som känner de här personerna vet att de har lärt sig väldigt olika saker och väldigt mycket och så. Jag jobbar självklart också med Bertil. Fortsättningsvis hade jag gjort redan tidigare och så. Så att det var en väldigt lärorik och givande tid. Å andra sidan sett så när jag lämnade IV så kom jag syssla med helt andra frågor och kom och även att jobba på helt andra sätt och med helt andra data. Och här kommer då reflektionen in lite grann. Bakgrunden här är att jag tror att EU ville ha mig därför att då startade det så kallade husprojektet, hushållets ekonomiska levnadsvillkor. Ett projekt som Anders Klemarken brann för och ledde. Bertil var involverad och Gunnar som var chef var ju mycket helhjärtat supporter av den här undersökningen. Jag tror att du vill se den som input också till Moses i det långa loppet. Det sa du nog inte om tidigare. Nej. Precis, då säger jag det istället. Så den här undersökningen var en urvalsundersökning av några tusen hushåll. Det var viktigt att vara hushåll så att man skulle intervjua både i praktiken om mannen och kvinnan i hushållet om olika saker. Och intervjuerna gjordes med hembesök. SIFO skötte fältarbetet åt oss, vilket säkert gladde en del att det var den privata sektorn som gjorde det, för SCB var för dyrt. Så vi samlade in data om arbetstider och löner, om yrkeskarriärer, rörlighet på arbetsmarknaden, bostadsförhållanden, tidsanvändning. Och det gjorde vi första gången 1984. Och sen 1986 igen med samma personer, och då fick vi en panel och vi kunde alltså då börja relatera förändringar till varandra. Hur kunde man relatera förändringar i löner till förändringar i karriärer och så vidare.
Förebilden till den här satsningen var amerikansk, den så kallade PSLD-studieundersökningen, som vi delvis ville replikera för att kunna göra intressanta jämförelser. PSLD här startades 1968 med ett rätt stort urval av hushåll, och sen har just de hushållen följts ända sedan dess och fortfarande idag. Så att, och då tar ett sånt här urval naturligtvis under så lång tid. Det föll bort personer av olika skäl, och då har man själv fyllt på med barnen, och nu är man inne på tredje generationen i den här undersökningen. Så att det här var förebilden, och det var väldigt fascinerande att vi hade chefen för PSID, Greg Duncan, på besök, och han lärde oss väldigt mycket om vad man skulle formulera frågor och analysera sådana här data. Så data här blev tillgängliga ganska snabbt under 1980-talet. I synnerhet fick vi 84 och 86 års data ganska snabbt, och under min tid här fick jag då möjlighet att studera till exempel löneskillnader. Det här var ganska spännande år, för att löneskillnaderna minskade ju kraftigt fram till sådär 80, 81, 82, och sen började de ticka uppåt. Och det kunde vi då studera med det här materialet. Arbetstider skrev jag också om lite grann och bidrog till en utredning som Mona Sahlin faktiskt ledde. Och rörlighet på arbetsmarknaden studerade jag också innan jag då försvann till SOFI på Stockholms universitet. Men sen en bit in på 90-talet så visade sig att det var möjligt att använda helt andra data i forskning. Det blev möjligt att jobba med SCBs registerdata. Och de data täckte ju hela befolkningen, inte ett litet urval, det blev inget bortfall. Och väldigt många spännande frågor öppnade sig här då, och det var helt nya möjligheter. Panelegenskapen i data fick man ju liksom omedelbart. Man kunde omedelbart, eller man kan få data för samma personer under långa perioder. Så att man behöver inte vänta som i intervjuundersökningar på panelegenskapen, utan den fick man med samma. Jag har främst använt de här data för att koppla ihop familjemedlemmar på olika sätt. Och då blir det möjligt för mig att studera familjebakgrundens betydelse för hur det går i livet med utbildning, inkomster och sådant. I andra discipliner kallas det här ofta för social rörlighet. Jag föredrar att kalla det familjebakgrundens betydelse för hur det går i livet. Så att det här har nog blivit mitt främsta område sedan dess, som då var ett område som jag egentligen inte kunde drömma om på 70-80-talet. 70-talet var jag doktorand och 80-talet var jag här. Och det här har ju då inneburit helt nya möjligheter, inte bara för mig utan för svensk forskning i största allmänhet, och framförallt lett in forskning på helt nya områden än de konventionellt nationalekonomiska. Och det här tycker jag har varit väldigt fascinerande, att vi har haft en sån här utveckling. Och det är till exempel anmärkningsvärt många nationalekonomer idag som jobbar med vad man egentligen bör kalla epidemiologi. Så epidemiologi förefaller vara ganska hett inom dagens nationalekonomi. Sen är det också väldigt bra för utbildningsfrågor det här, och utbildningsforskningen har ju haft väldigt stor glädje av de här data. Så att under 90-talet kunde vi börja använda sådana här data, och kanske särskilt under 2000-talet. Och då blir det ju så att då minskar efterfrågan från forskare på data av den typ som husundersökningen innehöll. Det ledde då också till att det var väldigt svårt att få forskare att göra den stora satsning som krävdes för att hålla det här husmaterialet vid liv. Så att sista datainsamlingen där gjordes 1998. Så att husundersökningen täcker 1984 till 1998. Så istället har vi då hållit oss sysselsatta inom svensk tillämpad forskning med registerdata, och det gör vi fortfarande. Så jag tycker att det här är en oerhört kraftig förändring, och när jag ser tillbaka på forskning så är det just den här stora förändringen i forskningens inriktning och även hur man bedriver forskning, både frågor och analysformer, som fascinerar mig allra mest. Och framförallt från tiden som doktorand på 70-talet till idag så har man svårt att föreställa sig vilken stor förändring som faktiskt har ägt rum.
Men man kan också fråga sig hur länge den här vågen kommer att hålla. Och därför att även om vi har kunnat göra i vårt land fantastiska studier under senare år med registerdata, så saknas en detaljrikedom där som bara egentligen intervjuundersökningar kan klara av. Så att om vi nu har haft en sån här väldigt stor omvandling av forskningen under de sista 20-30 åren, varför ska vi inte få en liknande förändring under de kommande åren? Så att jag utesluter inte att vi kommer att få ett ökat intresse för husliknande undersökningar i framtiden. Och just för att få det här mycket mer detaljerade informationen som SCBs register inte förmedlar. Och om vi får ett sådant omslag i forskningen igen, så är det möjligt att de gamla husformulären kommer att dammas av igen. Och Bertil och jag kan agera konsulter i ett sådant sammanhang. Det var mitt. Jag skulle vara chockerna med Gunnar och Bertil går tillbaka. Så du får gå några möjligheter först. Nu kan du få möjlighet att kommentera allt det där som du inte hade tid till Gunnar, kort. Men var det så fritt som det sägs? Som det vittnas om att de fick göra vad de ville, bara de var politiker. Ja, alla fick väl inte den möjligheten, men det blev ju väldigt viktigt på den tiden att publicera sitt engelska gärna i fina tidskrifter. Men vi hade ju en princip att vi hade ett projekt som skulle bemannas och färdigställas. Någon måste ju göra det jobbet. Men vi hade ju en princip som försökte hålla 50% av tiden skulle åtminstone ägnas åt den uppgift man hade blivit ansett. 50% kan göra vad man vill och helst på bra och publicera sig internationellt. Men som sagt, de som var duktiga på det fick kunde man stoppa det. Det hade varit väldigt bra. Det var bra att du skrev då. Var det också Anders upplevelse? Ja, och ja. 50% kommer jag inte ihåg. Men det var mjukt. Det trodde lite på det. Men om det här är vittnesmålet från de som brukade tiden väl, fanns det någon som inte gjorde det? Du vet inte en av namn, men om man släpper loss på det här sättet, kan man tänka sig någon slags moral hazard att folk faktiskt gör något annat? Det gick ju inte. Det här var inte ett universitet med de regler och principer som det gällde. Det var en annan typ. Lite mer mitt mellan företagssektorn. För ett företagsforskning och ett universitetsforskning. Kunde man ju vara som man gjorde på IBM då. Vara intresserad och ställa frågor och bli presentation. Det blir rätt jobbigt att inte jobba med rationellt och bra för institutet. Du pratade ju om just den här åsiktskoden och vidden. Jag tyckte att en del av det som du sa med kanske om normativ karaktär, att det borde vara så, men det är kanske också delvis så. Under hela den här perioden, fanns det någonting i EUIS eller i FNs historia där man faktiskt någon gång sa att det där vill inte att en forskare hände? Det är ingenting man kan peka på direkt. Alltså, det var en hygglig, ska vi säga, politisk spridning på folk på institutet. Att det var diskussioner kunde väl ibland gå heta mellan olika forskare och även om dagspolitiska frågor, men det fanns inga forskningsproblem som så att säga var förbjuden. Jag har en minnesbild av att styrelsen gjorde en kraftfull markering i samband med att man skulle presentera, jag tror att det var långtidsbedömning i något skede, men det var inte av några uppenbart politiska skäl, utan det var någonting i själva den tillfälliga presentationen som gjordes av Karlsson och Eliasson som inte betraktades som, ska vi säga, korrekt eller så. Det föranledde en hel del omarbetningar, tror jag. Men det är den enda minnesbilden jag har, att styrelsen hade en viss påverkan på det som... Jag minns att vi hade en intern diskussion när Bo Karlsson ville att vi skulle sätta en rubrik Festen över, som många inte gillade, så det blev inte så, men festen var överskottad faktiskt. Det känner man igen som tidningsman, att det är alltid rubrikerna som sätter, men varför satte ni den? Ja. Det är en rätt viktig rubrik. Men jag tycker att det var en ganska bra rubrik vi satte här om att
forska fritt är stort. Därför vill jag packa igen den här. Jag tänker också överleva en present för talarna. Det betyder också att även Mats och Dennis ska få present. Det gör jag faktiskt. Jag har inte glömt bort det. Så varsågoda. Det är just det. Tack. Magnus, den sista boken som tar är ju då den här bibliografin. Hur berättar man om innehållet i den? Det skulle bli väldigt intressant. Absolut. Sommaren 2008 så jobbade Benjamin Kratzef Silberstein hos oss. Vi höll på, han och jag och några till, med Bibli Partners i Global Award for Entrepreneurship Research som ni nu äger tillsammans med Entreprenörskapsforum. Och vi fixade hemsidan och lade upp den och skrev om ett antal texter. Då föddes tanken på att vi borde göra bibliografier och alltså skrivit vid det sen. Och som känner Benjamin förstår att han sa att det där fixar jag enkelt på min fritid under nästa läsår. Det är snabbt gjort. Det var det ju inte alls, utan det var ett stort jobb. Och Johanna Chamberlain som sitter där nere så började sommaren 2009 och tog befälet över det här projektet. Och det handlade om att först trodde jag att det står väl allting, alla listor, alla protokoll och alla årsböcker, men det gjorde det inte heller. Så att med den här alumniförteckningen i höstar så gick de här 89-erna som jag kallar dem för, Johanna, Odd Lysarides, Hugo Fjärvi och Benjamin, gick igenom elektroniska databaser, tidskriftsindex, tidningsindex, alla årgångar av de tidskrifter som industriekonomisk revy och så vidare, som vi trodde att där kunde det kanske finnas artiklar. Och sen så byggdes det här upp. Och flera tidigare forskare vet att Erik Rust, Gunnar, Erik som man mejlade dig så var det 1944, nej det var det inte, det var 1943 eller någonting sånt där, svarade du på per mejl väldigt snabbt. Jag var inne en gång, kommer jag ihåg, när Johanna ledde det här projektet och så var det infogade kommentarer, om det var 1015 infogade kommentarer med små detaljer som skulle kollas upp på sidorna och vilken volym det var och så vidare. Och det här gjordes två somrar i första hand, men även så att säga, under lågt tempo. Och 2011 kom det första bibliografin ut på nätet. Och där har vi sen så småningom kompletterat det med skrivna föredrag och annat opublicerat material, till exempel från Ingvar Sven Nilssons dotter, fått föredrag som han hållit på Arosmässan och på Ekonomiska samfundet i Helsingfors och så vidare, inte minst under kriget. Och sen under två år till så har framförallt Jörgen Nilsson och Elisabeth Gustafsson kompletterat och fortsatt att jobba med det här. Men det är inte bara en lista på allting, det är egentligen inte det som är huvudsaken med det här. Utan det är så, inser man, om man är lite yngre, att det som inte digitaliseras kommer aldrig att användas av någon. Så i princip allting, den här listan på nästan 250 sidor, har enda sak som finns där är digitaliserad. Det kanske finns en grej på 100 som inte har lyckats digitalisera. Och nästan alla saker är också digitalt sökbara. Och allt äldre svenskt material är tillgängligt externt. Allt är tillgängligt inifrån vår interna sida och kan skickas till de som vill få det. Så att det är det som är den stora grejen. Och vill jag bara avslöja, ungdomarna som har gjort jobbet, de har det gått bra för. Johanna, det tog någon termin, så var du amanuens på institutionen, juridisk institution i Uppsala. Hugo kommer sannolikt att börja doktorera historia vid Uppsala universitet. Om de nu släpper in någon som inte är postmodernist och kulturrelativist på se. Odd skriver sitt examensarbete på Handels och jobbar ett projekt med IFN och börsvideras sociala bakgrund. Och där har vi redan börjat jobba på Riksbanken och Finansen. Och Benjamin är redan en stor auktoritet på Korea. Det vet många som känner till. Och personalet examen vid Johns Hopkins University och just detta, de som är de absolut ledande stället på Korea i världen. Och då vill jag säga bara, om de här framgångarna beror på att ni jobbat i IFN eller om det är så att vi har haft turen att anställa extremtuktiga personer, det låter jag osagt. Men jag säkert vet att resultatet blev väldigt bra
Och vi har genom digitaliseringen säkrat att det kommer finnas någon person i alla fall som någon gång kommer att kunna plocka upp de här sakerna och leta i de här böckerna. Tack. Förraktar inte arkivarbetare och arkivarbetare. De kommer att gå igen. Man stannar kvar och sen nu gå in på det som då faktiskt är seminariedelen av den här UB-seminariet eller paneldiskussionen kring den nationalekonomiska forskningen under 25 år och relation till EFN. Ja, och innan dess, men tack för det. Men innan dess vi ska göra det, har Magnus kan släppa det. Så ska vi se en